om 10 år så förhoppningsvis har vi en Norrbotniabana som möjliggör resande på ett annat sätt, vilket också kommer att öppna ögonen för människor att det kanske är, istället för att alltid använda bilen så lär man sig att man kan använda tåget och då kanske man också kan använda cykeln. Det är svårt att förutse framtiden, det är jättesvårt, men jag tror att det är en sak att man hela tiden hänger med rent tekniskt med saker och ting, men man måste hänga med i attityder och liksom i förändringsarbetet lika mycket som i innovationer och uppfinningar och utveckling.